Hej, jag heter Susanne Hasting. Jag jobbar i grundskolan här i Uppsala. Och jag undrar vad ni anser om det fria skolvalet. Ja, hejsan. Jag heter Lars Landin och är ekonomiansvarig på Lundellska skolan. Alla gymnasieskolor i Uppsala har under en räcka av år gått med förlust. Röda siffror, så det bara stänker om det. I fjol var det runt 90 miljoner back och i år runt 50 miljoner back. Det här har föranlett att alla skolor nu har förbantat ner all personal, både övrig personal och lärarpersonal och lokaler. Så att det går inte att spara mer. Hur kommer politikerna att se till att man får en matchning mellan intäkter till skolan och till de kostnader som man faktiskt har? Det är min fråga. Jag heter Emma Maria Lundekvist och jag jobbar på Nannaskolan som är en 69-skola. Min fråga är egentligen, hur ska ni locka duktiga studenter till att söka lärarutbildningen? Det verkar finnas väldigt få incitament att bli lärare. Vad ska ni politiker göra åt det? Ja, jag heter Henrik Eriksson, är gymnasielärare i matematik och fysik. Har jobbat i 6,5 år på olika skolor i Sverige, i olika kommuner. Och jag har väl märkt det här att jag tycker att arbetsbördan blir bara mer och mer pålagor varje år. Och jag undrar, vad tänker ni egentligen för att göra för förändringar för att faktiskt minska onödigt administrativt arbete som uppriktigt sagt inte ger någon slags effekt, att faktiskt göra det här till världens bästa yrke som det faktiskt är. Ja, hur tänker ni omkring första lärare? Ska det vara färre eller fler efter valet? Gärna motivera. Jag heter Björn Cardenas och arbetar som legitimerad gymnasielärare. Under mina nästan 10 år i yrket har min arbetsgivare tyvärr gett mig väldigt små möjligheter till kompetensutveckling. En 60-årig läkare opererar oftast inte utifrån de tekniker som lärdes ut vid den medicinska fakulteten på 70-talet. Kontinuerlig och adekvat fortbildning är en självklarhet i många yrken. Så nu till min fråga. Varför ges inte Uppsalas lärare tillräckliga möjligheter att utvecklas i sin profession?